Pepper da Molestio. Vad fan har du det där? Utleda sig sig där. Vad fan? Vad är han som börjar? Vad fan var delat ansvar? Du verkar upphört som boskap. Vad fan vet du om sig som boskap då? Han lappar till med den jäveln. Hem bit i gift med Sven Lana för fan. Hon flörtar med nej, mig! Nej, för helvete, det gjorde hon inte alls. Vi hånglar ju för nej, fast. Det gjorde hon inte alls det. Nu skärper du dig, annars slappar jag till dig. Jag betalar 3000 spänn för att få göka. Då ska inte någon jävla ästjävel komma och sparka mig. Jag har ju nej, jag har fått ett hus. Inte upp något jävla triangeldrama, för helvete. Lugnt och fint. Nu går vi tillbaka till dansen här. Så det gäller nu någon av de andra minst lika söta flickorna. Men one turn. Ja. En bit för fan, håller du på med? Du får inte lappa till tanten.